Patrik Lindborn Vallentuna, trittskrapare. Vad har du för relation till löpning? Ja, en mil känns långt, men 4 kilometer brukar jag springa ett par gånger i veckan. Ja, men då är du ju en erfaren löpare. Jag tycker också det är en lagom distans. Hur känns det här då? Spännande. Är det så? Det är kul att vara här. Ja, du har stått och tittat dig runt i studion. Mm. Känns det som att du är på plats och redo? Ja. Då ska du få dra en trisslott. Mm. Patrik, 32 år gammal, börjar med 2,5 miljoner. Mycket bra. Mm. Om det blir så mycket pengar, eller om det blir pengar, vilket det ju blir, var hamnar pengarna? På banken. Ja. Betala av lånet på lägenheten. Mm. Oj. Bra start. Om du stannar lite där så ser jag 2 stycken på 2,5 miljon. Och så jämför jag din sport, thaiboxning, med löpning. Vad skulle du säga då? Vad skulle du säga? Ja. Det är tråkigt att springa bara. Ja, roligare att boxas. Välkommen hit till det. Vi är på sista rutan här. Jag sprang 25 meter och höll på. Mycket bra. Där. 2 på 2,5 miljon. Och 3 stycken på 1. Ja! 2, 3. Ja, det var klart. Så du får stanna redan där vi. Typiskt. Vill du skupa hela vägen? Ja, men 100 000, det är dubbelt. Du får ta bort de andra också om du vill. Kanske kommer en extra. Det där kommer gå till historien som ett av de roligaste säger när man har vunnit 100 000. Typiskt. Bra jobbat. Grattis. Tack så mycket. Lycka till med pengarna, ta hand om dem och använd dem sen när du haft dem på banken ett tag. Ja. Du, vill du gå bort och prata med Maria lite? Ja. Ja, men gör det då. Kan jag göra. Hej då, Patrik. Hej då. Hej.